Hälsningsfraser. När man träffas första gången. Hej, kul att träffa dig. Tack detsamma. När man inte träffats på länge. Hej, kul att se dig. Tack detsamma. Är det bra med dig? Det är bra. Själv? När man ses ofta. Hej, hur är läget? Eller? Hej, är det bra med dig? Det är jättebra. Det är bra. Det är ganska bra. Det är sådär. Det är inte bra.